er allesammans och varmt välkomna tillbaka till julkampen, denna olidligt spännande tävling som står nu 1-1 och vi ger oss in i deltävling 3. Förra tävlingen, ni gjorde ett fantastiskt paket, men ni föll på mållinjen. Hur kändes det? Vi föll på dig. Ja, jag är... Du föll för mig. Ja. Så kan det vara. Men ni vann. Ja. Ja. Och hur kändes det? Alltså det, jag måste säga att jag kan följa Stefan. Det kändes lite överraskande, men också fint att min barnslighet, eller våran barnslighet, faktiskt fick fick lite cred för en gångs skull. Ja. Det var väl första och enda gången. Mycket möjligt faktiskt. Men nu är det dags för tävling 3. Är ni redo? Ja. Ja. Det var ju så här, förstår ni, att det första julklappsrimmet, det skrevs i Bremen 1970 av familjen Wolfgang Schmitz. Sen dess har det utvecklats en hel del och nu skriver även vi svenskar rim på paketen. Och jag har med mig 10 paket här. Och varje paket har ett eget rim här. Ni kommer få välja ett paket. Jag läser upp ett rim. Gissar ni rätt på vad det är i paketet, då får ni behålla paketet. Efter alla 10 paketen är slut, det är laget som har flest paket vinner. Så om man gissar fel så går det över till de andra? Ja, då får de gissa en gång också. Mm. Gissar båda fel, då får våran tekniker Gustav paketet. Ah, ja, Gustav. Jag vill fråga, hur får man ordet? Nej, vi turas om. Aha, okay. Ja. Kan vi inte lyssna bara på Fredrik hela tiden så blir det bättre. Tack. Nära att få jobba med dig. Tack. Nu sätter vi igång. Och ska vi ta sten, sax och påse mellan damerna kanske om vem som ska få börja välja paket? Mm. Yes. Först en tätt. Varsågod, Lotta. Vilket paket vill du ha? Hjärtat. Vi tar hjärtpaketet. Vi ställer det här så länge då. Och så läser vi det första rimmet. Se till att träffa när bollen faller, men passa dig för nät och galler. Svettigt, poppis och väldigt kul. Perfekt att motverka matkoman i jul. Det måste inte få plats i paketet, eller hur? Det är helt korrekt. Ja, nej, detta måste vara paddel. Alltså, det måste vara något med paddel. Ja, det enda just med paddel. Det är klart, det finns ju ett litet nät. Ja. Det gör det. Och så är det väldigt poppis. Ja, vi trodde ett paddelrack. Ett paddelrack. Ska vi ta och titta på om det är ett paddelrack eller inte? Jajamensan! Där har vi ett paddelrack. Då har vi 1-0. Vad roligt. Bra start. Varsågoda och välj ett paket. Gärna inte det i botten. Vi står ju på paketet. Barn i 35 000 kronor. Ja, så att, vi tar det så ser vi om rimmet matchar. Ja, det härliga här med de här paketen är ju att vi har ett fint... vi återanvänder ju paket. Bra för miljön. Mm. Ja. Är ni redo? Ja. Ja. Kommer den här. Den här får gärna för alltid samla damm. Bara den vid nöd är lätt att få fram. För när det väl en endaste gång blir brott kommer du vara glad för klappen du fått. Eller jag kan ju prata högt också. Ja, du kan prata högt med brandsläckare. Men samla damm var det ju. Ja, men man använder det inte. När det väl blir brott, du tänker så. Du är klok du. Ja, men det är klart det är. Så är det ett svar här? Brandsläckare. Ska vi ta och titta på om det är en brandsläckare inte? Ja, vad du är bra! Det är en brandsläckare. Mycket bra. Får du jubla så tidigt egentligen? Det är väl när den kommer upp på den stora skärmen. Ja. Ja, men, jag... men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Det var roligt. Ja. Står det 1-1? Ja. Varsågod och välj paket. Ja, nu tar vi det här. Åh, det lilla skotskrutiga paketet. Vad härligt. Om inte Lotta kan det här så vet jag inte vad. Ha den över sängen för lite XXX. Om du fattar poängen eller blir du bara perplex. Sätt den på väggen då, inte lika hett. Och du kan framstå som grå, men det funkar för ballett. Är det så? Men man har, i ballett har man en spegel, man kan ha en spegel i taket. Ja. Varför har man en spegel i taket egentligen? Det här vet vårt motståndarlag mycket, mycket mer om, nämligen André. Han älskar att titta på sig själv när han sover. Men spegeln säger vi då, eller? Vi säger det. Ja, vi säger spegel. Vi säger att det är en spegel. Ska vi ta och titta på en spegel eller inte? Ja, men det är en spegel! 2-1. Oj, oj, oj. Jag gillar att ni kan det här. Varsågod, välj ett paket. Oh, bra jobbat, hörni. Välj ett paket den här gången. Men jag är lite sugen på detta. Ja, det är ett tunga paket. Men det kan vara lurigt. Ja. Det kanske är något, kanske är en fjäder. Är ni redo? Ja.
Virvlar och dunka dunka. Tänk på att föräldratålamod kan sjunka. När du sätter dig vid dessa hörs du hela vägen till Odessa. Annars är det bara slamra, hamra, hamra, hamra. Återigen, behöver ni inte viska? Nej. Nej, det är bara... jag ser så vem andra kommer till det. Nej, förlåt. Kan man få höra igen? Odessa. Nej. Slamra. Men vad är det några... Alltså tålamodet kan hamra. Det är barn som låter mycket. När de sätter sig och låter mycket. Ja, men vänta, är det några lurar? Så att man inte behöver höra på det. Eller hörselkåpor. Ja, exakt. Är det hörselkåpor? Jag vet inte. För att när man sätter på dem som helst, då kan de hamra, hamra, hamra. Ja. Det... Ja, och föräldrar tar dem ordet. Det är ett par hörselkåpor. Ni säger ett par hörselkåpor. Ska vi... Det är fel. Då gissar vi. Ja. Och vi gissar på det som du sa. Ja, det gör vi. Trumset. Ska vi ta rätta på det? Trumset. Oh. Ja! Det är trumset. Då... Paketet går över. Bra jobbat, hörni. Och nu har ni skaffat er ett järngrepp här. Ja, det är som straffläggningen 1900... Ja. 94 var det. Ja, precis. Som faktiskt så fanns på 70-talet av familjen Svitt ifrån Bremen. Ja, det är så underbart. Vi gjorde det parallellt med julklassens uppfannande med en straffläggning. Varsågod, välj ett paket. Är det vi igen nu? Ja, nu är det nu. Ja, vi tar det. Ja, vi tar det här gråa, lite tråkiga. Härligt. Med dolda hjärtan. Mm. Då läser vi. Det mesta är eget med denna sport. Att lära sig går inte fort. Men att vara flera i bollen. Man kan vara flera i bollen, men måste ändå ha kollen på både fåglar och par. Men vantar har man bara en var. Ja, alltså. Det visste fåglar du, och par, det är ju golf. Birds. Birdie. Ja, och albatrosser. Ja. Ja, det är ju... Ja, fast det är det... Golfset då? Ja, just det. Handskar. Är det golfhandskar, eller golfset, eller golfklubbor, eller golf? Golf. Det är golf. Ska det vara specifikt, eller? Vi fattar ju att det är utrustning på något sätt. Ett golfset. Vi tar och tittar på ett golfset. Ja. Ja. Vi får nästan böja oss ner allihopa, ska vi se det ordentligt. Det, och det här vill jag ju ha på riktigt. Ja, jo, men det kan vara ett golfset i det fortfarande. Det vet vi inte. 4-1. Ja. Nu gäller det att sätta in en spurt här nu. Mm. Ta ett paket. Bra alls. Men de börjar, ska vi, så att vi har igen på slutet också. Unna en klapp. Nej, men det är viktigt att vi bygger upp lite volym på vårt bord för självförtroende. Ja. Så vi tar... Det är med det röda. Ja, en förbandslåda kan Vara bra. Ja, vi kan laga. Ja. Då ska vi ta och titta här nu då. På vad? På vad jag ska... Okay. På min text ska ja, vi ta. Ja, då slutar jag ögonen och tittar i mitt inre. Öppna försiktigt så den inte blir kvaddad, detta lilla elektriska ting. Känner du att stämningen är laddad så är det mot paketet ingenting. Okej. Okay. Någonting som är laddat i ett paket, det är ju ett batteri. Mm. Okej. Okay. Sen... Eller är det en laddare? Men vad är det som kan bli kvaddad? Ja, det är sant. Älskling, du har varit dum i år och 22 får du ett batteri. Om man nu säger batteri så känns det inte som att det är det. Nej. Stämningen. Kan det vara något snuskigt? Nej, det tror jag inte. Nej. Nej. Det tror jag inte. Nu får vi nog be om en gissning. Ja, okej. Säg du. Nej, men jag vet inte. Nej, men du får gissa då. 1, 2. Ja, men vi tar batteri då. Batteri. Att det är ett batteri. Ja. Ja. Det är fel. Ja. Ja. Och så här är det då. Vi jobbar med Bingolotto allihopa här. Ja. Det är en av produkterna i Folkspel som vi är väldigt tacksamma över att få jobba med. Absolut. Därför så skulle vi vilja säga att den här paketet innehåller en Volkswagen ID3 miljöbil. Ja. Mm. Ska vi en elbil helt enkelt. Ska vi ta och titta på om det är en elbil? Det var ju rätt. Hur ska det kunna kvadda? Gustav kommer nu få ta emot ett paket. God jul. Vad här. Men vi fick in fint. Men hade det varit roligare om man hade fått en bil istället för en laddare. Ja, det är faktiskt. Men ni hade ju så många paket som ni kunde undra er bort. Det var lite så. Ja, det var ju där. Vad roligt, vad roligt. Men det var ni som tog det, ja. Så att, varsågod att ta ett nytt paket. Och det står alltså 3-1, 3-2. Jag tror det med Sverige. Står det var ju vårat golfset där ju. Ja, det kanske det var. Hallå? Ja, det stämmer ju inte. Jag teget av för att säga det. Jag kanske hade missförstått reglerna lite. Ja, tur att inte Gustav öppnade upp det. Så snäll. Ja, ni tog det här som en gång har underhållit Sverigelotter. Det står alltså 5-1 för att vara tydliga då. Nej, det står 4-1 men de har chans på 5-1. Okej. Okay. Ja.
Ja, då ska vi ta och se här. Har jag läst? Tar vi den här nu så har vi ju vunnit. För mer eller mindre, ja. Ja. Vissa bär till Orienten, andra vilar en stund. Men denna lär ju konsumenterna hälsa solen och stå som en hund. Ja, det är det. Så är det. För, eller är det vi? Ja, ja, det är ert paket. Man står ju som en hund i yoga. Ja. Så vissa i Orienten, yogamatta. Ja. Och solen är ju det översta tecknet av de här 7 stycken. Mm. Så det är en yogamatta? Ja, det måste det vara. Det är en yogamatta den. Ja. Alltså. Ja. Ska vi ta och titta på en egen yogamatta? Den ligger där på golvet. Yeah! Det är ju en yogamatta. Men alltså... Men vi kan ju hyfsa till siffrorna lite. Det finns ju ett paket kvar. Ja. Är det säkert för att det här hyfsar till? Ja, det är bara risk för total förnedring. Varsågod. Ja, okay. Ja. Så ser vi vad som händer här nu då. Nu snabbar vi på lite för att ni är ju så fantastiskt bra. Alltså, just nu står det alltså 5-1 och så har Gustav 1 också. Ja. Så ni ligger, vi som är pakettävlingen ska sen att vi vinner egentligen men att de får poängen. Jag tror inte det behövs här. Nu kommer det här paketet. Ja. Öppna spanskt kan vara trixigt, utan redskap är det knixigt. Det kan varken tomte eller tjuv, bara du med denna skruv. Öppna spanskt kan vara trixigt. Nej men vänta, är det korkskruv? Ja. Spanskt vin? Eller kan man... Ja, ja. En korkskruv. Ja. Ja! Ja. Ska vi titta på en egen korkskruv? Ja. Ja, vinöppnare, ja. Ja, ah, vad roligt. Vad roligt. Då har ni varsitt paket nu i alla fall. Ja. Ja, det är. Det är ju fint. Ska bara säga att vi var lite sega i starten, men vi kan hålla på er eftermiddag. Nej, men ge den till dem. Ja, och det kan vi säkert göra sen i efterhand också. Men vi tar och fortsätter. Det här är ett av de rimmen jag är mest nöjd med. Så att vi tar och tittar. Jag sticker ut hakan lite för det är väldigt kort men ändå bra. Ja. Fast det mycket pengar kostar står den bara där och rostar. Ja, alltså kostar och rostar. Det är ju återigen då en bil kanske. Ja, men samtidigt, bilar rostar inte i dagens läge. Men det har inte han tänkt på när han säger rimmet. Det kanske inte är en Volkswagen ID3. Nej, men det måste ju vara bil. Ja, en bil. Det är fel! Ja. Tyckte du att kostar den bara där och rostar? Jaha, en brödrost. Ja. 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 En brödrost. Ska vi ta och titta på en egen brödrost? En klart en brödrost! Ja. Härligt! Bra jobbat, bra jobbat. Tack så mycket. Okay, då, hur är oddsen nu då? Det är kört, men ni kan ju hyfsa till men siffrorna. Men om vi säger så här, det är frågan hur modiga de är. Nej. Nej, okej. Okay. Ja, nu förbjuder jag dem att ge bort mer. De ger bort så mycket den 23 ändå. Ja, förstår. Vi tar sista paketet bara för att göra klart. Det här är nog den bästa presenten. Mm-hmm. Biljett till årets bästa kväll du nu kommer få. Och denna är faktiskt värd sin vikt i 2. I detta ingår skratt, underhållning och musik. Dessutom kan du bli löjligt rik. Ja, det är bingo lotto uppesittarkväll. Uppesittarlotter. Ja. Ja. Vilken typ av lott var det? Det är en dubbellott. Mm. Det är värd sin egen vikt i 2. Ja. Så det är en uppesittarlott dubbellott. Ska vi ta och titta på om det är en uppesittarlott dubbellott? Åh, vad fin den är! Perfekt! Ja. Bra! Bra gjort tävling måste vi säga. Bra inbrott vinster. Det här innebär ju nu, kära tittare, att vi har en ledare i julkampen efter 3:e deltävlingen. Det hade vi haft oavsett vad. Men det är programledaren som tar hem julklappsrimmen. Känner ni spontant att det här beror på att ni liksom pratar så mycket vecka ut och vecka in så att ni förstår liksom ordlekar på ett annat sätt? Nej, alltså, jag tror det är ålder för skönhet. Ja, fin att fler i Lottas fall så är det faktiskt så. Och med de orden så knyter vi ihop säcken här för deltävling 3. Häng med oss, det kommer komma en ny det. Du ska bara förtydliga så att Lotta ser väldigt bra ut. Ja. För sin ålder. Ja. Vi syns igen om bara ett litet tag med deltävling 4. Tills dess, ha det gott, hej hej!